Fossegudar. Lite grann musik. We won't.
som brukligt, det är att känna till det här på ett sådant sätt. Här är det. Är det dags för mig att gärna sådana här priser? Känns det bra? Nöjda med en insats. Ska vi göra om det här? Nej, det är ledsen. Jag kommer med på ganska mycket, men efter det. Efter det faktiskt. Jag har ett resultat, ja. Det har jag. Och då är det ju lite grann här så att för som tredjeplats. Så ser jag 200 stormen. Martin Jonsson. Och ja. Det är Alexandra. Alexandra. Jo, en andra plats ifall det är 129. Jan-Martin Henriksson och Fredrik Johansson. Och en sin bror här för mig i veckan. Och sen så överst på den där toppen hittar vi 203! Thank you.